Vad härligt. Hur i helvete har de lyckats värva Glenn? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Det är så jävla typiskt Glenn Hussein. Det är ju liksom... Nu har vi ingen chans att vinna det här. Vet du. Nej, lägg av. Hallå, vad händer med ditt peptalk? Ja, jag menar bara att vi måste hålla oss på god fot med Glenn. Det är bara det jag menar. För att vi... Jag har försökt få med honom i programmet i flera år. Vi snackar inte läggmatch. Jag är här för att vinna. Bara så du vet. Inga silkeshantar på inte. Håll nej, ner bara. Nej, lägg av. Tjena, Glenn heter jag. Frida heter jag. Ja, gott. Nu, om du siktar på den i mitten så ska du se att det går jättebra. Glöm inte skosnöken. Glöm! Ah! Glöm! Alltså, det var ju ett skämt. Jag sa om skosnöre. Det är ju kardborrband på de här. Du vet, han har precis kommit tillbaka från en höftledsoperation. Nej, det visste inte jag. Vi stod och hade lite vänlig psyk. Ambulans på väg. Ambulansen är på väg också. Fan!